God morgon, middag, kväll och välkomna till Kodsnack. Jag heter Fredrik och idag pratar jag med Chris Klug för andra gången. Chris var med, jag tänkte att det var alldeles nyss han var med sist. Det visade sig att det var i avsnitt 270 som kom 24 juli 2018. Så helt nyss var det inte, men vi hade en väldigt kul diskussion då. Och sen visade det sig att vi båda kommer att vara på DevSam nu i maj, som ju är den här månaden när det här avsnittet släpps. Det är jättekonstigt. Vi ska i alla fall dit. Chris ska snacka. Jag ska snacka med Chris. Jag ska förhoppningsvis snacka med andra också och lyssna på massa intressanta presentationer. Så jag undrar om inte Chris vill vara med och snacka lite om det och allt annat som kunde vara spännande. Och det vill han, till min glädje. Så att, nu kör vi. De hade en period när alltid slutat .net. Ja, just det, det också. Jag tror till och med att de döpte det till Windows.net Server 2008 eller vad det var för någonting. Så det var liksom, vänta. Man förstår hur bra det är när man hör namnen. Precis. Nej, sånt där är konstigt. Men ja. Annars gör de mycket som är trevligt nu för tiden. Ja, det känns som att de går, i min värld går de från klarhet till klarhet. Jag tycker de gör väldigt mycket bra grejer för tillfället. Eller har gjort det de senaste åren. Ja, men eller hur? Alla, det är kul. Alla använder Visual Studio Code. Man kan bara göra mer och mer saker i det och det kommer en massa, ja, precis, häftigheter liksom. Ja. Och snart är bild också. Kommer det fler häftiga saker då? Jag vet faktiskt inte. Jag har helt zonat ut och inte varit involverad alls. Jag får så inbjudningar för MVP och RDS inför bild, men jag har bara valt att hoppa över. Ja. Just nu så det har varit lite strulig vår för mig. Ja. Så jag har tagit lite tekniskt timeout och har sista dagen på jobbet imorgon och börjar nytt jobb på torsdag. Ja, då tycker jag man är ursäktad för att inte hänga med allting annat. Jag kände lite grann det. Jag vet faktiskt inte alls vad som kommer. Hur ska min tant se vad som händer? Ja, men det är ännu roligare då, får man säga. Ja. Det kan bli precis vad som helst. Det är lite tråkigt tycker jag. Men, alltså jag följer ju gärna Apple-nyheter och sånt. Ja. Men det på sätt och vis hade det ju så där framåt deras utvecklarkonferens hade det varit mycket roligare att inte följa några nyheter. För att då hade man fått lite mer överraskningar. Det är mycket roligare än att ha läst allting innan. Ja, jo, precis. Men nu, det är delvis också bolaget jag har varit på har inte varit så Microsoft-fokuserat. Ah. Så det blir liksom att man inte automatiskt plockar upp allting. Nu nya bolaget så är alla 100% Microsoft. Så att jag tror att man kommer hänga med bättre därför att andra kommer göra jobbet åt mig, hoppas jag. Ja, just det. Ja, det är schysst. Ja, det är hoppning i alla fall. Ja, men det känns som att man kommer närmare Microsoft-grejer igen då överlag. Ja, precis. Ja, det är fint. Yes. Ja, jag gillade begreppet teknisk timeout. Det känns som något jag borde göra lite oftare. Jag försöker nog lite grann då, men jag är dålig på att göra det. Framförallt är jag dålig på att göra det helt. Ja, alltså det är... Av olika skäl var jag tvungen att fokusera väldigt mycket på min egen mentala hälsa av och till. Och jag har också konstaterat att det viktigaste är faktiskt jag själv i mångt och mycket. Och när det blir tillräckligt struligt och allting så är det rätt skönt att bara stänga av. Jag plockade bort mailkonton från min telefon. För telefonen måste jag ha med mig och min privata mail vill jag ha. Men jag plockade bort företagsmailkonton och stängde av Slack-kanaler och liksom hoppade ifrån alltihopa. Och det är rätt behagligt att göra det och kunna fokusera på lite annat. Ja, men visst. Alltså det är jätteskönt. Ja, både Kristoffer och Tobias som jag gör podden med gör ju sånt rätt mycket i perioder också. Okej. Okay. Jag gör det väl inte lika mycket, men jag har ju mina så här starka perioder att försöka dra ner så mycket som möjligt på. Framförallt alla så här sociala medier. Ja. Det går ju också mycket i perioder. Men jag tycker att alltså teknisk paus eller timeout även från liksom andra saker än det. Bara typ för mig att ta aktivt låta bli och så fort jag har en ledig stund sätta på mig ett par lurar och börja lyssna på en podd. Ja, men det kan också bli en sorts grej så där, bara, men om jag bara står här och är i rummet och känner att fönstret är öppet och det är liksom vårluft och sådär. Det är värt rätt mycket bara det. Även om jag inte är liksom stressad just när jag hade lurarna på mig och lyssnade på någonting. Men ändå lite så här, det är någon slags distraktion eller någonting. Ja. Jag tränar rätt mycket. Framförallt när jag har mina perioder av att behöva fokusera på annat. Så tror jag konstigt att det blir 20 träningspass i april eller någonting. Vilket är en hyfsad mängd och det är rätt skönt. Så bara få lov att koppla ifrån. För då
Jag har skaffat klocka också som har Spotify inbyggt. Ja. Så jag behöver musik, men det innebär att jag behöver inte ha med mig telefonen. Och jag har kommit på det att på gymmet är det inte förrän nu jag har reflekterat över hur mycket jag fortfarande har hållit på med Facebook och Twitter och grejer mellan seten på gymmet. Så Oh, det är rätt skönt den är att inte kunna. förrädisk. Ja, jo, men det blir liksom, man kör ett set och så de här 3 minuterna mellan seten så bara, ah, men jag ska bara kolla vad som har hänt på Facebook liksom, eller bara lägga ett inlägg Ah, eller. ja, det är klart. Ja. Det är precis sån farlig tid. Det är lite för långt för att göra absolut ingenting, känner man. Precis. Och sen... Men det är ingen bra lösning. Nej. Nej, men verkligen inte. Jag tror folk kommer att behöva hitta sätt att ta sig ifrån det. Eller jag tror det är det bästa sättet att, liksom, att hitta sätt att koppla av någon gång ibland och koppla ifrån och inte vara till. Jag pratade med en av cheferna på Microsoft som är ansvarig för .NET. Han har inte mejlen på telefonen överhuvudtaget. Nej. Trots att han sitter och är ansvarig för hela .NET Core. Men han sa det att alla som behöver ha tag i mig och är på den nivån att de har något viktigt att säga mig, har mitt mobilnummer, de kan ringa om det. Och det är en rätt intressant modell också. Att det, nej, men när jag lämnar kontoret så har jag inte med mig jobbmailen hem. Liksom. Nej, Ringa. Det är ju riktigt bra. Ja. Ja, det är det som är nackdelen också, man blandar så här jobb och nöje i till exempel Slack eller sådana Ja. appar. Så här, jag har ju Slack på jobbet, i jobbet, och jag har det hemma för hobbysaker. Och naturligtvis är jag inloggad i alla kanaler överallt. Så att, Yep. det är verkligen att liksom, slå knut på sig själv eller fälla sig själv varje gång. Ja, lite grann åt det hållet. Slack har jag valt att försöka undvika så mycket som möjligt. För jag tycker att det är en kommunikationsform där det oftast blir mycket snack och mycket innehållslösa grejer som brummar till i telefonen kontinuerligt. Men om inte annat får man åtminstone minska vilka kanaler som notifierar. Ja, men precis. Jag är väldigt sådär snål med notiser från Slack. På jobbdatorn har jag slagit av till även den här liksom, olästa meddelanden, badgen på själva Slack-ikonen. Den får inte vara med heller. Och liksom, den får inte pusha in någonting i hörnet eller liksom, göra en sån här toast eller någonting. Utan, och det funkar ganska bra, för där händer att jag liksom tittar till och så har det liksom kommit 7 meddelanden i olika kanaler som jag inte har märkt. Så att, det är nog en rätt bra grej. Ja, jag får väl vänja mig att göra det också. Jag gissar på att det är Slack på nya kontoret också. Ja, fast... Alltså det är skönt också, för det känns ändå som att jag inte riktigt väntar med att folk ska svara lika snabbt på Slack som jag gjorde när jag använde, jag vet inte, ICQ eller Messenger i forntiden som mest. Då var det så här 3 sekunder, så vad gör de? Var är de någonstans? Jag har en ganska klar av de kanaler jag använder, så e-mail, det är för mig en väldigt asynkron kommunikation. Då kan du svara imorgon, och det gäller ett par dagar. Det är liksom, det får man förvänta sig. Sen använder jag Messenger för mycket privat kommunikation, och där förväntar jag mig att få ett svar ganska så snabbt. Och sen Slack är någonstans mitt emellan, för där känner jag ändå just det. Där är det jobbgrejer, och där får man ha lite respekt för att man kanske sitter mitt i någonting som tar någon timme att göra av med, ja, eller förklara. För folk missar väldigt mycket där med ställtid mellan 2 aktiva produkter. Liksom man sitter, ja, och gör en sak, blir man störd. Det tar mycket längre tid än man tror. Ja, men det gör ju det. Det gör ju det. Alltid. Ja. Jo, men det, alltså den där prioriteringen stämmer nog rätt bra för mig också. Nu när du säger det. Ja. Sen är väl det dumma att de där privatmeddelandena, där har, de är liksom, ger ju en notis på telefonen och sånt där för mig. Och en liksom badge och sånt där. Men det är ju inte jätteofta de är kanske direkt livsviktiga. Egentligen kanske jag inte borde ha några notiser på för dem heller på arbetstid. För att även om jag tycker det är trevligt att få de där meddelandena från de personerna, så är det ju ganska ofta sånt som, det där hade jag inte behövt svara på. Kanske inte, kanske inte alls, och framförallt inte just den här sekunden. Nej, jag har en ganska liten krets människor som jag pratar med. Det är typ min fru. Ja. Det är konstaterat att när hon mässar, då börjar jag svara. Ja, men precis, ja, men det är så. Det är ungefär så. Jag har också haft min fru och sen, ja, men egentligen en person till som är liksom regelbundna meddelande med. Ja. Men det, ja, men det är klart. Men när min fru säger något så vill jag ju lyssna. Det är inget snack om det. Men den andra, det är ändå lite så här, ja, men så här små flumprat. Ja. Ja, det är. Ja, det är bra grejer där. Så här, åtminstone tänka på det med jämna mellanrum, känner jag.
Ja, jag vet inte om det är åldersgrej eller vad det är för någonting. Jag bara känner att jag tänker mer och mer på det och jag kopplar ifrån mer och mer kontinuerligt. Ja, precis. Ja, för mig känns det som att jag har nog tänkt på det ganska mycket jämt, men jag har blivit bättre på att faktiskt skärpa mig och koppla ifrån. Tror jag. Det var så här, ju yngre jag var, desto mer så här känsla var att, oh, men nej, om jag kopplar ner så kommer någon att skriva någonting som jag hade velat svara på direkt och så kommer jag missa någonting, den här klassiska meddelandestressen. Ja, jag har väl lite grann av den fortfarande, men inte jättemycket. Så däremot så känns det som att jag känner mig lite udda, för det känns som att jämfört med de flesta som jag umgås med så har jag mycket andra hobbies än datorer. Så jag är egentligen väldigt icke-datorinriktad när jag kommer hem. Ja. Så bästa jag kan tänka mig var att jag precis byggt ihop min cykel efter att den på omlackning. Och Oh. så, ja, men så skönt att få spendera en hel dag och montera ihop en cykel och få satt allting där det ska vara. Och sen nu tanken på att kunna komma hem när nu börjar bli tydligt riktigt varmt nästan i alla fall. Ja, Att visst. bara slänga in väskan, byta kläder och hoppa ut och cykla i skogen istället för att sitta framför datorn känns så ofantligt mycket mer givande i mitt liv i dagsläget. Ja, men visst. Alltså, så är det ju. Allt som är ett bra brott mot jobbtankarna är ju så himla skönt varje gång man gör det. Ja. Det känner jag också så att jag skulle ju må bra av att göra ännu mer sånt. Sen har jag så mycket annat jag vill göra också. Så det är liksom svårt på alla håll, men det ger ju så mycket. Alltså mitt bästa sätt att vara ute så är ju att vara ute och springa ett varv. Då är jag verkligen liksom i nuet. Och jag märker ju det jättemycket också. För då har jag ingen musik eller någonting heller. Det är nästan det enda jag kan göra utan att känna att jag borde lyssna på något annat samtidigt. Men då märker jag ju, det märks ju så himla tydligt också att, så här, att hjärnan slappnar av och liksom kommer ikapp lite grann. Ja. För om det är något som har legat i bakhuvudet som jag inte riktigt har liksom fått fatt i så dyker ju det upp när jag är ute och springer. För att ja, men nu får liksom kroppen jobba lite i cirkulation och så är det inte något annat som jag distraherar med mig hela tiden. Jag behöver ju det där, det är ju så himla tydligt. Jag känner det också. Det som jag tycker är jobbigt bara är att jag fokuserar så mycket på att inte jobba med datorer på min fritid gör att man hamnar lite efter. Alltså vår bransch rör ju sig Ja. läskigt snabbt och det är hela tiden en avvägning mellan hur mycket jag vågar vara bortkopplad och fokusera på annat och ändå ha tillräckligt mycket fokus på mitt jobb eller på branschen för att faktiskt hänga med. Jag känner att för varje år som går så blir jag längre och längre ifrån det senaste och det bästa liksom. Men sen har man gjort det i 20 år så känns det som att man tar rätt snabbt upp alla de nya sakerna. Blir man inslängd i ett projekt med någonting nytt så är det oftast ganska lätt att komma tillbaka. Men det där påminner om X som jag har jobbat med tidigare. För det är väldigt få saker som känns som det är jätterevolutionerande Ja, men att faktiskt göra. exakt. Verkligen. Så jag får väl lita på mina 20 års erfarenhet. Ja, nej, men det tänker jag också ofta så här. Ja, men det vore ju kul att sitta och liksom testa med någon mer grej för att få lite mer koll på den här saken som jag inte hinner med på kontoret på dagarna och den här grejen. Men jag kan ändå tycka att det känns som att man ändå har en så här begränsad mängd energi per dygn eller vad det nu är och liksom lägga på den sortens tänk. Om jag gör något annat istället så har jag mycket mer energi att göra sakerna. Så jag har ändå på känn att om jag kopplar bort hårt från jobbet så får jag kanske mer fokuserat jobb gjort nästa dag än om jag sitter och gör något liknande hemma på kvällen. Ja, nej, men det håller jag fullständigt med om. Och jag tror att än en gång sagt, har man lite erfarenhet så om man lär sig tillräckligt mycket för att förstå salespitchen på ny teknik så tenderar det att vara tillräckligt för mig att läsa lite grann, få lite information om det och sen ska jag väl så väntar jag tills jag får mitt första betalande projekt där det behövs. Och så lägger jag energin på att lära mig det bättre då för att det finns liksom en vettig anledning. För skulle man sätta sig in i varenda ramverk och varenda teknik som trillar förbi som man tycker verkar lite intressant så skulle man ju sitta framför datorn 24 timmar om dygnet. Ja, men exakt. Slutändan så får man använda en bråkdel för riktiga kunder. Ja, men visst, och det är så mycket som. Alltså, ju mer man är mitt i flödet så blir det ju att det verkar ju som det kommer fler och fler nyheter hela tiden för att man hänger med i varenda detalj. Men om man liksom backar ett steg så är det så här, ja men okej, nu kom det här ramverket verkar bli stort. Ja men det är som en, det har tagit tänket härifrån och liksom kombinerat ihop det med den här saken. Så, ja men då vet jag ungefär vad det händer.
och sådär vad det innebär. Och sen så, ja men nu är det dags för ett nytt projekt. Ja men då har det där försvunnit och det där finns att titta på. Det är lite som en variant av det, fast de tänker så här istället. Ja okej, okay. Ja, men då ser jag ungefär var det kommer ifrån. Men, om man, ja. Men jag menar, sitter man och läser varenda nyhet så då, är man ju, då ser man ju bara liksom, de individuella vattendropparna eller någonting. Då känns det som att det händer jättemycket hela tiden. Ja, nej, men det är helt precis som jag tänker. Och det är rätt lustigt hur mycket man kan titta på saker som inom situationstecken ska vara helt nytt och revolutionerande. Så tittar man så bara, fast det där påminner ju jättemycket om man, hur man gjorde det här för 12 år sedan. Ja, just det. Det är samma sak som går i cykler bara. Och jag vet inte hur många gånger jag har diskuterat saker, framförallt med webbutvecklare som har kommit med, ja men kolla det här, new and shiny. Och bara, fast det där kommer inte bli jättebra för att för några, rätt många år sedan gjorde vi samma sak fast med C-Sharp och WPF eller whatever. Ja, just det. Så det var inte ett bra pattern att använda. Ja, fast nu är det JavaScript, det kommer bli mycket, mycket bättre. Nu är det JavaScript. Precis, det är otypat, så vad skulle kunna gå fel? Ja, precis. Nej, men det är precis. Ni gamla stofiler, ja det är klart att ni gjorde det fel, för nu har vi ett nytt språk. Ja, fast principen är fortfarande samma, det där kommer inte bli bra. Ja. Mycket riktigt. Så ett par månader senare så konstaterar man att nej, det där var kanske inte rätt väg att gå. Nej. Nej. Precis. Den andra grejen som jag gillar är när någon sån gammal stofil inom citationstecken går in i något nytt ramverk och sen liksom plockar upp det och sen gör något som är jättetydligt och genomtänkt. Och så, ja, men det var ungefär samma tänk som den här grejen som jag gjorde för 7 år sedan. Ja just det. Ja. Och så blir det, och det blir bra också. Så man märker ju att, ja, men hur mycket det går igen. Man får ju bara förstärkning på den känslan. Ja, absolut. Men det är väl också lite grann, det var lite grann därför du hörde av dig till mig. Mm. Jag pratade patterns på konferensen nu. Just det, precis. Det på Devsam. Se lite grann hur länge de sakerna har funnits. Vi har pratat både solid-principerna och nu då design-pattern, så det är ju jättegamla prylar alltihopa. Ja, men det spelar ingen roll, för de kommer tillbaka oavsett språk, oavsett ramverk och grejer, så är det samma gamla saker som plockas upp och körs igen och igen och igen och igen. Ja, men exakt. Och där känner jag väl, där gissar jag att det har hänt jättemånga saker och gått jättemånga varv som jag bara har ignorerat, för att för mig känns det som att jag och folk jag liksom lyssnade på pratade pattern för ganska länge sedan, och sen så ja, det som du säger, de dyker upp då, de nämns ju sådär, men jag antar att det har hänt massa saker på vägen som jag har missat också. Det roliga är inte jättemycket, om jag ska vara helt ärlig, för jag har väldigt så här, det här kan jag inte säga högt egentligen, men jag valde att börja prata patterns för jag behövde ett nytt topic till konferenser, för det började bli lite tomt. Jag tänkte, ja, men patterns är kul och det kan man nog fylla en timme med, tänkte jag. Jag kan göra jättemånga exempel. Det är bara att googlar man patterns så är det samma Gang of Four patterns som kommer upp. Ja, det är det. Det är samma lista, det finns i princip inga nya. Går man till Wikipedia så är det de patterns som pratas om med liksom några variationer. Man måste söka väldigt specifikt för att faktiskt hitta andra saker. Och då pratar vi ändå, Gang of Four-böckerna är ju rätt gamla vid det här, eller boken är ju gammal vid det här laget. Ja, visst. Och det är fortfarande samma patterns. Det är klart att om vi tittar på implementationen så är den annorlunda idag för att språken har andra features än man hade då. Så att man kanske ska göra implementationen på andra vis, eller man kanske inte använder lika mycket arv och använder interface istället och så här. Men det är fortfarande samma. Så nej, helt ärligt har det inte hänt jättemycket. Inte på den lågnivådelen, liksom de enkla grejerna. Sen är det klart att det har kommit mer idéer på den arkitekturella pattern-sidan med typ CQRS till exempel, som har blivit jättepoppis för det funkar väldigt väl i de vissa miljöer som vi jobbar med. Ja, just det. Men de där små är fortfarande kvar. Ja, de är atomerna på något sätt. Lite grann åt det hållet. Så det är det, som sagt, vissa blir mindre relevanta för att språken hanterade på ett annat vis idag, vilket gör att de är kanske inte så. Men det är fortfarande, jag tror jag tar upp en 6-7 olika patterns på min timme som jag pratar, och det är de som folk känner till. Det är strategy pattern och det är repository pattern och några andra. De har funnits i all evighet. Och de är väl fortfarande precis lika relevanta att prata om, tänker jag. För jag känner att patterns känns också som en sån där grej som är lätt att tänka fel kring eller missförstå nyttan med eller sånt där. Det känns som en sån grej som alla har på sina utbildningar i för tiden, men de slängs in i det
innan man har hunnit se nyttan med det. Och så kommer det någon så här konstig övningsuppgift där man ska använda så många patterns som möjligt eller någonting. Och så blir allting lite så här halvkonstigt. Ja, och det är ju en ganska viktig grej att inse att man har inte... pattern är inte ett sätt att... Det är inte så att man har ett pattern för att lösa, för att leta upp var man har problem, utan man hittar ett problem och sen hittar man ett pattern som passar på det problemet. Mm. Det är många som vänder på det och säger att här ska vi ha in ett repository, även om det kanske inte är det som behövs för att lösa det problemet man har. Och sen är vissa patterns bara rakt upp och ner missförstådda. Repository pattern vet jag att folk skriker om och gnäller och säger att det borde man aldrig få använda, och det är väl för att de flesta människor verkar ha missförstått lite grann vad det faktiskt ska göra och hur det fungerar. Jag är ganska pragmatisk i form av, det är inte så att jag försöker slänga in alla patterns i alla lösningar jag bygger. Det är inte så att det är någon sån här bingo-version med att jag kan få in alla. Men det är kul att gå tillbaka och titta och se att man inte är ensam om man har försökt lösa samma problem 100 gånger tidigare. Och då är det kanske värt att lyssna på de som har gjort det före och se varför de har gjort det och varför deras lösning faktiskt ofta är ganska elegant. Ja, men exakt. Alltså, för jag kan tänka, även dels känns det som att det blir missförstått och folk använder dem på fel sätt. Jag tror fortfarande att jag skulle ha nya saker att hitta och ta ett varv till i pattern-tänk, eller vad man ska säga. Kanske till och med läsa om boken eller någonting sånt. Det är bara så knastort och tråkigt att läsa. ja, det minns jag. det skulle vara roligt om... Alltså, det skulle ju finnas utrymme för en lite roligare, mer up-to-date version av Goff-boken med skrivet i ett språk som var lite moderna med lite nya features och kanske också revidera vilka patterns som bör vara med. För som jag sa, vissa försvinner för att de inte är relevanta, för vi har andra sätt att göra det med språket idag, medan vissa fortfarande relevanta men skulle kanske skrivas på ett annat vis. Så det var kul om någon skrev en rolig sån bok, eller åtminstone något halvt underhållande så att man faktiskt läste det. Jag tror att det är ett problem i vår bransch, och det är att de här riktigt bra sakerna börjar bli gamla nu. Alltså riktigt bra teknikböckerna, när man frågar på forum och grejer och pratar, ja, vilka är de bästa böckerna? De är ju alla från 2000 eller tidigare. Ja, det är skumt. Och i min värld så är det liksom samma böcker som kokas upp alltid. Jag tittar på rätt mycket på Domain Driven Design under en period. Eric Evans har skrivit en bok. Just det. Det är den man ska läsa. Men fast den är ju hur gammal som helst. Men det är den man ska läsa. Ah. Okej. Okay. och så var patterns, ja, men då är det Goff-boken och så vidare. Men jag vet inte om böcker har kanske outlived its purpose. Vi behöver andra saker. Samtidigt så känns som att de går igenom saker på ett annat djup än till exempel videokurser på Pluralsight eller något liknande. Ja, men eller hur? Det finns ju en nytta med något som är mer djupgående och detaljerat. Det blir lite grann av någon slags referensbok också. Men att kunna gå tillbaka och få detaljerna också. Ja, jag håller ändå med om att det känns som det fyller fortfarande ett syfte. Speciellt, ja. Men det är klart, samtidigt kanske inte är så konstigt om det inte kommer så många nya varianter. Just för att om någon väl har gjort den där grundliga boken så ska den väl stå sig ett tag, antar jag. Den borde väl inte bli gammal? Nej, alltså innehållet är inte gammalt. Det är ju bara sättet att skriva den på som blir gammalt. Och som sagt, språkvalet blir också annorlunda. För patterns är ju intressanta i sig, men de är ju lite kopplade till språk också delvis. Jag såg... vad var det? Det var, jag tittade på Singleton Pattern. Det finns tydligen ett Singleton Pattern som kallas Borg. Bra namn. Jag tror det är Python. Bygger på idén att man har inte... Det är inte en Singleton. Man kan nöja upp många instanser, men de delar på state. Okay, ja. Så det blir rent funktionellt så är det Singleton from ett state point of view, men det är en transient baserat på att man skapar upp nya instanser helt många gånger. Och det är en sån sak som tydligen har kommit ut, vad jag förstår, i Python-sidan, för att språket har features som stödjer den typen av programmering. De är lite språkberoende, vilket är intressant. För det är så att man hittar lite olika patterns, lite olika språk också. Just det.
Ja, titta, nu hittar jag. Ja, det här är ju ingen bok, men jag hittar Nej. ett långt, långt Medium-inlägg om JavaScript design patterns. Det var ganska nytt också, spännande. Det får jag nästan titta på sen. Ja, där kan jag tänka mig att det skulle finnas lite andra saker. För det är också saken med patterns, ni oftast är ju skrivna i typ Java. Ja. Vi pratar statiskt typat objektorienterat språk. Det är ju en helt annan typ av, eller inte en helt, men jag kan ju tänka mig att det finns andra patterns och andra idéer i icke-typade språk och funktionella språk, för de har liksom Ja. andra behov. Ja, men exakt. Så där har jag väldigt dålig koll om jag ska vara helt ärlig. Jag är extremt dålig på funktionell programmering. Ja, jag nosade på det. Jag skriver en del JavaScript, men jag kan inte säga, jag vet inte riktigt vad mitt tänk egentligen är. Jag tror att det är mer funktionellt än objektorienterat, kanske, men jag är inte alls säker. Men det var kul, för jag sprang på en kodbas i Swift alldeles nyss. Som ju, det är ju ett sånt där språk med modern tänk från alla möjliga håll. Men det var skrivet med någon sorts mer gammaldags eller objektorienterat, traditionellt objektorienterat liksom pattern-tänk. Så det var massa sådana här factories och adapters och grejer. Ja, dels tror jag att det var lite för många patterns för uppgiften, men dels kändes det väldigt avigt i det språket. Det kändes så här, det kändes onaturligt, bara rätt upp och ner. Så det känns verkligen som att här ska det nog finnas andra patterns som man använder sig av som är mycket naturligare och liksom flyter på ett annat sätt. Och jag tror att det bygger på att du har fått någon som kommer från en annan bakgrund. Ja, jag antar det. Jag gissar det. Kommer in. För Swift så skulle, och du säger factories och grejer. Det skulle inte förvåna mig om det är någon som kommer från, min gissning är Java-sidan. För factories och liknande Ja, är men kompis. precis. Också eftersom Swift, iOS, mobilt, då är du säkert på Android-plattformen också. Och Android har kört Java Just det, just det. länge. Ja. Så jag gissar på att, och det ser jag ju själv, att jag skriver en hel del JavaScript, men, eller ja, jag skriver TypeScript. Ja. Och det inser jag ju också att när jag gör det så bastardiserar jag JavaScript ganska hårt, för jag skriver objektorienterad TypeScript istället, som transpilerar till JavaScript. Men jag är ju, i och med att jag kör TypeScript och kommer från en C-sharp-bakgrund och objektorientering, så blir det att jag jobbar med klasser och interface och arv och liknande saker, vilket kanske inte är helt rätt i JavaScript om jag ska vara helt ärlig. Så att man får ju mycket, man behöver ha rätt förutsättningar som utvecklare för det språket man använder också. För det blir lätt att man tar med sig sina gamla erfarenheter och sina gamla språkkunskaper till ett nytt språk. Och byter Ja. man då från objekt till funktionellt, ja då blir det ju som det blir. Ja, verkligen så. Jag vet inte vad det som skulle hända om jag försökte skriva ett Java-projekt från scratch idag, men det skulle nog se väldigt annorlunda ut mot det jag gjorde när jag skrev Java regelbundet. Ja, jag hade en intressant diskussion med Tess för Anders på Microsoft, som håller på mycket med AI och machine learning nu, som då gått från skriva C-sharp och var på Microsoft-plattformen till att då på grund av hennes machine learning-delar jobba mycket med Python. Och hon pratade lite grann om hur intressant det har varit med hennes liksom utveckling av hur man programmerar eller hur man använder Python. För det går att gå in i Python med en C-sharp hjärna och skriva objektorienterat typ, men det blir inte alls lika elegant som Python faktiskt kan vara om man vet hur språket funkar och man kan den funktionella delen. Så att hon pratade lite grann om sin liksom resa där, vilket var intressant. Och det var samtidigt som jag hjälpte en tjejkompis med, de skulle lära sig Python för skolan tror jag, hon är gymnasielärare. Och hon frågade mig och jag hackade ihop happy-go-lucky. Jag kan lösa uppgiften, jag har aldrig sett Python i mitt liv, men hur svårt Nej, kan det vara? Och precis. inser jag i efterhand liksom, när jag tittar på min kod att det är klart att jag har löst problemet, men jag har inte löst den så som jag förutsätter att Python hade tänkt att jag skulle lösa problemet, utan jag har ju löst den med min objektorienterade C-sharp-hjärna liksom. Ja, men exakt. Ja, det är ju, ja, det är också en sån där intressant skillnad. Alltså, ja, vill jag lösa problemet här eller är jag intresserad av att lösa det på ett korrekt sätt eller ett sätt som passar miljön? Det kan ju vara väldigt olika saker. Ja, där är jag är jättedålig på det, men jag har lovat mig själv att jag ska försöka titta på lite nya språk. Men jag vill också forcera mig själv. Om jag ska ta mig samman och göra det, så vill jag forcera mig ut ur min comfort zone helt och hållet. För det är
Så det var lätt att lära mig Java eller något liknande, eller Kotlin eller något som skulle lösa. Go verkar väl halvintressant, men jag har fått någon sån här dille på att om jag någon gång ska göra det så vill jag lära mig Lisp istället. Ja, snyggt. Ja, men det känns som att då blir man liksom tvingad in i en värld. Och där kan man inte riktigt fuska. Nej. Och jag tror att det finns mycket att lära från att titta på olika språk. Ja, men... Jag är jättedålig på det, men här med polyglottprogrammering. För jag ser ju bara det faktum att jag gick från C-sharp och lärde mig JavaScript och TypeScript. Och framförallt JavaScript-delarna, hur mycket saker jag går tillbaka till C-sharp och tänker... det här hade varit mycket lättare om jag kunde göra så här som jag hade gjort i JavaScript. Ja, just det. Samma vis som jag går till JavaScript och tänker, vad mycket skönare det hade varit om jag hade kunnat få ordentlig IntelliSense och just få startuppgiftning och hur mycket problem det skulle lösa mig. Så jag tror att det finns mycket vinst av att titta runt och se. Ja, men verkligen. Verkligen. Alltså, jag känner ju att jag gjorde det mycket mellan Java och JavaScript för min del. Ja. Alltså, för jag skrev ganska mycket av båda. Ganska länge. Nu har Javan fallit bort mer och mer. Men kunde jag verkligen känna sig åt båda hållen. Att, ja, nu är JavaScript. Åh, vad lätt och ledigt allting. Alltså. Man har ingen hjälp alls med att hitta någonting heller. Det är ganska praktiskt när Eclipse kan tala om saker för en. Och liksom, vill du lägga till det här som du anropar här som du inte har skrivit någon import av än? Och sen så komma tillbaka till Java. Så, här skulle jag vilja slänga in ett objekt. Men det ska jag inte göra när jag ska definiera en klass här borta först. Och sen ska vi implementera någon interface. Och det är såna här saker jag känner också, just hur JavaScript är så lätt. Det är liksom, det är så lätt att bara hacka ihop någonting och börja köra. Men jag känner också strukturen saknas lite grann för min del. Ja, men visst. Och jag vet att folk hävdar, jag har lite ambivalent känsla kring testning. Men jag vet också att säga att nej, men otypat JavaScript behöver man inte alls skriva fler tester för. Det är skitsnack. Jag bara, det gör man för en... otypad funktion som du kan skicka in vad du vill liksom parametrar, behöver man ju faktiskt skriva lite parametrar så att den hanterar, eller lite tester så att den hanterar fel parametrar och att det liksom inte bara blir kajko när man skickar in fel saker. För man får ju en viss mängd struktur och stöd när man har det statiskt typat i min värld. Ja visst, så är det ju absolut. Men samtidigt även där, det är så mycket lättare att testa saker i JavaScript än i C-sharp, för det inget behov av att skapa extra klasser och mockklasser och det ena med det andra. Utan men mockramverk funkar betydligt mycket lättare i JavaScript än vad de gör i C-sharp. Ja, jo, men det gör de. Det är ju smidigt så. Men sen tänker jag att jag är ju också väldigt så fram och tillbaka med testning. Men jag kan ju också tänka mig att när man tänker i otypade språk som JavaScript så i grund och botten fuskar man ofta rätt friskt med vad man egentligen testar, om man nu hävdar att man inte behöver skriva lika många tester, för då, jag gissar att man stryker ganska många sådana här saker. Det här kommer ju aldrig att hända. Nej. Men... Ja, jag vet inte hur många JavaScript-människor som testar om du har en funktion som tar två inparametrar, typ en add-funktion som tar två siffror. Om de faktiskt testar, vad händer om jag skickar in strängar eller null? Ja, eller och just bara en sån enkel sak som vad händer om jag skickar in null versus undefined? Ja, visst. Rätt många utvecklare så är det liksom same same, men det är inte same same. Nej, men exakt. Och det beror väldigt mycket på vad man gör inuti funktionen. Vad resultatet blir. Och nej, men visst. Och jag menar, dessutom är det ju ofta sådana saker som faktiskt går fel i praktiken. Jaha, jag var ju jättesäker på att jag skickade runt ett litet objekt här, men det var en etta. Ja, okej. Jag går tillbaka. Ja, och sen blir det blir ju lätt att ignorera de sakerna om man bara testar happy pass. Ja, visst. Men det är klart att ska man testa icke-happy path i ett otypat språk som JavaScript, det blir ju en ofantlig massa tester som jag kan komma upp med på rak arm för minsta lilla sak. I form av att det är olika saker vid olika tillfällen. Ja, men visst. Visst. Och det är ju flexibilitet under ansvar. Ja, väl uttryckt. Det är verkligen så. Det blir inte mycket lösare än så. Nej, och sen tycker jag också, i och med att jag är konsult och hoppar runt mellan olika projekt. Jag tror att det är skillnad också från konsult versus produktbolag. För produktbolag så är det kanske samma människor som sitter med samma kod väldigt länge. Och det är kanske inte jätteomsättning på utvecklingsteamet hela tiden så att de kan alltid få hjälp att komma in. Och då funkar det kanske med JavaScript där det inte finns en massa hjälp från idéer och liknande. Men är man konsult och hoppar runt från bolag till bolag och kanske in och ska vara inom situationstecken expert och hjälpa till i några veckor och lämna efter sig en kodbas som någon annan ska börja använda,
så är det rätt behagligt när det finns hjälp i din idé, och man trycker punkt så säger den här är saken du kan skriva efter punkten. Ja, just det. Jag har ingen aning hur jag skulle komma in i ett JavaScript, eller ja, jo det vet jag, för jag har faktiskt en kund som har ett gammalt Angular JS-projekt på hundratusentals rader kod. Att försöka räkna ut vad som anropas var och hur det hänger ihop är inte jättelätt. Nej, nej, men det kan ju verkligen känna mig igen mig som jobbande med JavaScript på ett produktbolag. Att det är väldigt mycket det här. Det är inte så att ramverken vi använder ger oss någon hjälp med hur logiken i vår kod egentligen är. Lite, nej, såklart, men väldigt lite. Och det blir ju mycket sådana där lägen då man knappt ens tänker på att det är just JavaScript eller C++ eller Java, utan det är mycket så här. Jag sitter och skriver liksom i mitt huvud så är det mer affärslogik jag skriver snarare än att det är just i JavaScript i det här fallet och Java i det här fallet. Det ligger på något sätt ändå ovanpå språket som ett annat lager. Och det, jag tänker mer i det. Det gör ju bara koden svårare för någon utifrån att sätta sig in i, gissar jag. Ja, nej, det är svårt. Och jag är väldigt mycket för struktur och enkelhet. Men som sagt, det kommer väl från den bakgrunden att jag hoppar mycket från olika projekt. Och jag vet, det har bara kommit tillbaka i sin eget projekt efter 3 månader och varit ifrån det. Det är ganska knödigt liksom. Ja, visst. Vad tänkte jag egentligen? Vad håller jag på med? Ibland blev man lite glad. För några år sedan så blev jag av med ett projekt som jag driftade i. Jag tror jag driftade det i 12 år på sidan om åt en kompis. Mm. Men det var också varje gång det kom någonting. Skulle du kunna fixa den här grejen? Och man bara, jag vet inte riktigt om jag vill plocka upp den här 12 år gamla kodbasen. Nej, inte komma ihåg. Inte bara det att jag inte kommer ihåg vad jag har skrivit. Jag kommer liksom inte ihåg ramverket. Jag kommer inte ihåg någonting annat. Och jag orkar inte uppgradera till något nytt heller. Så nej, det rör liksom på. Ja, visst. Och det ska man ju tänka på när man bygger någonting. Att om man tror att det ska leva, så är det bra att sätta upp processer som gör att man faktiskt kommer ihåg. Och dokumenterar på rätt sätt och på rätt ställen. Och sådär, så att man faktiskt kan hänga med vad som har hänt. Ja, men visst. Och har en chans att uppgradera om det skulle behövas någon gång längs vägen. Ja. Ja, det är knepigt. Ja, uppgradera i sig är ju knepigt också. Där. Ja. För olika att passa ihop. Där tycker jag ju, är ju också tillbaka till JavaScript-sidan. Jag tycker att det är extremt jobbigt och med JavaScript-världen med att få. Vi använder så fruktansvärt mycket olika NPM-paket och open source-prylar. Och få versioner som passar ihop. Och nu uppgraderar jag den här versionen och då trillar den här saken sönder här borta. Och den är beroende av den här saken som behöver den här versionen. Ja. Det är något av ett härke att få funka ibland. Ja, men verkligen, verkligen. Det skulle jag inte heller vilja komma tillbaka till ett JavaScript-projekt från för 2 år sedan. Jag vet inte riktigt. Alltså det är JavaScript, så det är säkert startat på något jäkla sätt. Men vad man skulle ta vägen sen och försöka få någonting gjort. Eller om man råkar skriva liksom NPM-install så att säkert hälften av paketen uppgraderar sig. Fastän de inte borde och andra hälften uppgraderas inte fastän de borde. Och sen är det nog ganska trasigt en stund. Ja, det där. Jag har ju jobbat rätt mycket med Angular. Och jag vet att folk tittar på mig idag och säger att Angular kan man inte hålla på med. Det är ju jättegammalt. Det är ju React eller Vue som gäller. Och jag håller med. Absolut, Angular känns kanske gammalmodigt och enterprise it eller whatever. Men den stora fördelen som jag har sett med Angular är att de tar ett rätt stort ansvar för sin versionshantering. Ja, det är stort, ja. De rullar ju liksom sina uppgraderingar själv. När det släpps en ny version av Angular så kommer det med ett upgrade-kommando som kan uppgradera dina gamla prylar och lägga till nya saker. Deras CLI är faktiskt rätt okej. Så att jag är inte lika orolig om jag kommer tillbaka till ett 2 år gammalt Angular-projekt. Det är klart att det kommer vara struligt. Men jag gillar och tar hellre kostnaden av ett stort, lite tyngre och klumpigt framework som Angular över ett litet lättviktigt projekt där jag själv måste se till att alla versioner stämmer överens och man själv. Jag vet att väldigt många JavaScript-människor gillar den här idén att men jag väljer ett ramverk för varje del i mitt system. Så att behöver jag templating så kan jag välja den bästa template-motorn. Och behöver jag routing kan jag välja den bästa routing-motorn och få dem att jobba ihop. Men visst, men sen är det den där versionssoppan man får efteråt. Ja, men visst. Och det där som jag kommer ihåg vad man gjorde för liksom 2 år senare. Jaha, ja. Men det här lilla ramverket som var bäst på det här, det har dött ut.
Och det här har säkerhetsbrister och ja, det kan ju bli hur jobbigt som helst. Och då är det finns ju fördelar i min värld med dinosaurier. Ja, eller hur? Det är vad man ska kalla. Men det finns struktur bakom. Jag gissar att React har väl ett hyfsat sånt ekosystem också. Det är inte, jag kan inte det området alls speciellt väl. Men det känns som att jag väntar hellre och plockar upp någonting lite äldre för att få de delarna med liksom, och inse att stabilitet och struktur är hjälpsamt. Liksom. Ja, men exakt. Det är sånt där som man är så, det är så himla undervärderat i vad heter det, dagligt tal eller vad man ska säga. Ja. Det ska bara vara nytt och häftigt och ja, men det här löser det här problemet på ett bättre sätt och sådär. Och så ska man ta det nya, så ska man ta det nya, så ska man ta det nya. Men det är ingen som pratar om de där grejerna som bara rullar och som får uppdateringar stadigt och fortsätter att funka och som går att uppgradera när man behöver det och kanske går att låta ligga när det behövs också. Ja, det är väl det. Där tycker jag vi som utvecklare, om jag ska vara lite så här halvotrevlig, säger vi är dåliga på det. Vi är dåliga på att inse att kunderna bryr sig väldigt lite om vilket ramverk vi använder och vilken teknik vi bygger med i de flesta fall. De kommer till oss som utvecklare för att lösa ett problem. Ja, men visst. Och vi fokuserar väldigt mycket på val av ramverk, och det är klart att ni inte kan bygga det på den gamla tekniken. Det är ju helt värdelöst. Det är ju de nya. Det här är ju mycket bättre. Ja, fast jag vill inte bygga om hela lösningen. Jag ville lägga till en feature. Då får man liksom acceptera att de gamla prylarna fortfarande rullar. Jag pratar med ett kompis som fortfarande supportar VB6-applikationer. Oh, det var ett tag sedan. Ja, det har ju funnits sedan ja. Som slutet av 90-talet. Eller mitten av 90-talet till och med. Ja. Och de rullar fortfarande. Världen rullar på riktigt gammal kod. Så är det ju bara. Det är ju häftigt. Alltså, det känns, hade de varit skrivna i JavaScript så hade de kanske inte rullat så jättebra längre. Definitivt inte gått att underhålla om det var i samma liksom, version av JavaScript med samma bibliotek. Nej. Och det är lite coolt att kunna ta fram ett gammalt projekt som är 20 år gammalt och bara dra ut det och dra igång det och det faktiskt funkar. Alltså kan man starta det i senaste Visual Studio eller vad gör man? Det är en jättebra fråga. Jag har själv inga VB6-projekt. det gör inget. Det är nog fullt att man får rulla tillbaka ett par versioner på Visual Studio. borde nästan vara så. Man kan ta till exempel WinForms som ju också är en sån grej som väldigt, väldigt få människor tycker om, för det har funnits sedan liksom 2002 eller någonting. Mm. Och det är jättemycket saker i världen som byggs i WinForms fortfarande. Även nybygge görs i WinForms idag. Och nu håller de på att rulla upp WinForms så att det kan köra tillsammans med .NET Core. Så det är liksom, även om det är jättegammal teknik så har ju Microsoft ett intresse av att behålla den och inser ju det att de här gamla applikationerna i WinForms kommer att fortsätta leva i åratal till. Men om vi kan rulla upp dem på .NET Core så kan utvecklare åtminstone få lite nya features så vi behöver underhålla lite mindre saker. Mm. Men det är ju gammal kod överallt. Mm. Och jag tycker att man bör ta ett litet ansvar som utvecklare och inse att om jag ska bygga någonting åt någon, oavsett om det är in-house eller som konsult, så du som person kommer troligen att försvinna från det där projektet inom x antal år. Men projektet kommer förhoppningsvis leva vidare längre än så. Så tänk efter innan man väljer och tänk efter på den som betalar vill gärna ha någonting som håller i långa loppet. Mm. Ja, det är ju... Det är jag brukar alltid jämföra med liksom bygga badrum hemma. Min normal så går jag till den när det börjar diskuteras no estimates och tidsestimat och lite sådana saker. Men det funkar rätt väl med allting vi gör. För jag vill väldigt gärna att min hantverkare lämnar efter sig en toalett som kommer att fortsätta hålla. Jag bestämmer mig för att den behöver bytas. Inte så att jag blir tvingad att byta den inom x antal månader för att den inte håller längre. Nej, just det. Nej, men vi gjorde en flexibel toalett som är lätt att anpassa när behoven ändras. Jo, men precis. Vi vill ju gärna sälja en sån. Och helt ärligt, standarder är ju en sån grej som är jättebra att följa också. Så att om jag nu i framtiden behöver byta toalett så är det ju bra om jag möjligen byter mot någonting som är standardiserat. Men, men det viktigaste är kanske att den kommer in till någonting jag har råd att betala med och att jag kan fortsätta använda så länge jag vill och att inte den kommer och säger att jag behöver byta. Nej, visst. Sen är det klart att det finns slitdelar också, liksom, men man behöver kanske inte
göra det på de viktigaste delarna, utan försöka bygga strukturen eller stommen så bra som möjligt i alla fall. Ja, men exakt. Det var den konstigaste liknelsen hittills, jag lovar, men ja. Det finns alltid utrymme för fler konstiga liknelser. Det är de som fastnar. Det är de man har mest nytta av på det sättet. Nej, men det är så roligt, för jag tycker att vår bransch är vi väldigt, väldigt duktiga på att tro att vi är så speciella. Eller hur? Och det är vi väl på sätt och vis. Vår bransch rör sig mycket snabbare och det är tekniskt och det bla bla bla, absolut. Men i slutändan så bygger vi saker, det är bara att våra saker är digitala istället för fysiska. Och ingen skulle acceptera att köpa undermåliga fysiska produkter. Mm. För det är liksom, men säljer någon en dålig fysisk produkt, då går de omkull. Medan i vår bransch så är det liksom, funkar det ju inte riktigt på det viset. Det går att leverera i många fall rätt dåliga lösningar utan att det liksom blir någon katastrof av det, vilket är synd om jag ska vara helt ärlig. Men, ja, men faktiskt. Vi är ju en bransch där vi kan gå över tiden med 100% och gå över budget 400%, och det kan ändå potentiellt klassas som ett lyckat projekt. Ja, och sen så är underhållet så komplicerat så att allting tar mycket längre tid där också, men det mörkar man på något sätt. Ja, men underhåll är ingenting man diskuterar. Det är ju, länge man kommer fram till champagnen på att projektet har lanserats och är igång och kör, underhållsdelen kommer ju aldrig i diskussion i min värld förrän man är på den dagen. Eller nu är vi live, vad är underhållskostnaden? Eller överhuvudtaget, vem ska underhålla? Ja, precis. Väldigt många konsultbolag åker runt och bygger lösningar, och sen när de är klara med den så kastar de lösningen över staketet och så går de och signar en ny kund och så går de därifrån. Ja, visst. Stackars kunder. Ja, precis. Då vet man egentligen inte om projektet blir lyckat överhuvudtaget, om man ska vara riktigt krass. Absolut. Nej. Ja, det är hårt. Alltså det blir så det är patterns på DevSum för din del. Får komma tillbaka till det som vi skulle prata om. Ja, jag tycker allting känns väldigt ihopkopplat här på ett fint sätt. Precis. DevSum är patterns för min del. Vilket är jättekul. Det brukar vara uppskattat i publiken och det brukar bli diskussioner efteråt, så att det ska bli kul. Mm. Är det något annat har du kollat något på övriga som ska tala om det? Något annat spännande? Ja, Tess skulle vara där, va? Tess är där och pratar AI och machine learning. Mm. I övrigt är jag jättedåligt insatt. Jag borde ha gått in och kollat, men jag får så uppdatering på typ Facebook, så rullade förbi någon ibland. Nu har vi annonserat den här. Så jag vet, några av dem ska komma dit. Men det är rätt mycket nya ansikten för min del faktiskt. Mm. Det är kul, jag känner likadant nämligen. Ja, det brukar vara. Jag har gjort talarsvängen i 10 år nu. Och det är lite grann the usual suspects på de flesta konferenser som har någon form av .NET-fokus runt omkring i princip hela världen. Och jag känner de flesta. Men det är kul när det kommer in nya. Jag tycker att DevSum har gjort ett fantastiskt jobb med att hitta nya talare. Ja, men precis. Det kom in ett gäng människor som jag känner också, självklart. Mm. Så att, ja, men det ska bli jäkligt spännande. Jag sa att Dan Wallin, apropå JavaScript, skulle komma dit och prata gissningsvis Angular, tror jag. Och JavaScript-prylar. Han brukar vara rätt underhållande. Jag sa att Paul Stack skulle väl komma dit och prata också. En av mina favorittalare faktiskt att lyssna på. Men det finns en bra uppsjö med extremt blandat innehåll. Jag tycker att DevSum alltid gör ett fantastiskt bra jobb med att hitta bra folk. Ja, men verkligen. Och de pratade om det, att de hade jobbat väldigt mycket för att bredda det ännu mer. Mm. Mer variation. Så det känns som de har lyckats bra. Jag tror konferensen behöver göra det. Det känns lite tungt att säga det från min sida, så att jag tycker att man kanske behöver hitta ett sätt att få in nya talare. För det är en svår process i form av högprofilkonferenser som DevSum, NDC och de som är liksom innovationstecken riktiga konferenser. Där är det ju trots allt betalande deltagare, och då måste man hålla en viss nivå, vilket gör att jag tycker att det måste finnas någon form av utgallringsprocess innan man kommer upp på de scenerna, så att man faktiskt får value för sina pengar när man köper en biljett. Men samtidigt så är det jättetråkigt att det bara är samma talare på nästan alla konferenser. Ja, men exakt, det behöver ju kunna tillkomma nya och sådär. Och det finns säkert massa ämnen också, och liksom infallsvinklar på ämnen sådär som skulle kunna komma upp också. Ja.
Nej, jag tror att det finns utrymme, men det är svårt att hitta folk. Det är den första. Och den andra så är det, folk verkar inte riktigt förstå att alla de som är talare idag och som blir återinbjudna på konferenser har gjort ett hästjobb för att ta sig förbi otaliga usergruppträffar och småkonferenser och det ena med det andra. Och väldigt många tror att man kan liksom söka direkt till en av de stora konferenserna och bli intagen. Och det är en ganska svår modell. Så man måste kämpa rätt hårt. Så det är bra att börja från grunden. Det är klart, är man intresserad så prata på en user group är liksom steg ett, absolut. Och så får man jobba sig igenom där, och det kan vara jättekul det också. Det Sen är det låter. jättetråkigt för sådana som mig som inte har tillräckligt stort namn för att vara automatinbjudna, för det är vi som då åker ut när det är dags att plocka in nya talare. Ja, just det. Så det är klart, för mig ur ett personligt perspektiv är en tvegad grej att ja, jag vill jättegärna se nya talare, men samtidigt så innebär det också att jag blir den som får lämna min plats till någon annan. Men det känns delvis rätt okej också, för jag Ja. skulle vilja se mer nya människor. Jag skulle jättegärna se fler svenska talare faktiskt. Ja, men Vi visst. är inte jättemånga. Och det skulle behövas fler, men det är lite struligt att komma igång med tyvärr. Är det några ämnen som du tycker att folk borde prata om som inte pratas om? Eller är huvudsaken om att man hittar sin aspekt av någonting? Det spelar kanske ingen roll vilket ämne det är. Så länge man är passionerad. Jag har ju gjort en liten udda val jämfört med de flesta andra talare. Att jag pratar ju om allt möjligt. Jag är ganska spridd. Jag pratar solidprinciper och patterns på ena sidan. Jag har pratat molnarkitektur, Angular och JS och JavaScript-prylar, TypeScript-prylar. Jag är lite all over, för jag vill prata om saker som jag brinner för själv, som jag tycker är kul. Det är att jag kan leverera en intressant och rolig presentation. Ja, visst. Det är klart att det är lättare om man vill ge sig in i talarsvängen, att man hittar ett ämne som man är lite själv på, så att man kan få äga det ämnet. Det är lättare att bli återbjuden om man vet att ja, men det där är ju Mr. eller Mrs. Just det. Funktion, whatever, liksom. Till exempel är Julie Lehrman, till exempel, som är Entity Framework. Man vet att ska det Ah, pratas just det. Entity Framework-världen så finns det en person. Hon är Mrs. Entity Framework. Men för mig, det viktiga är ju den här passionsdelen. Och sen är det svårt, för de flesta ämnen har redan den här individen som är det naturliga valet. Så då är det hellre komma upp med någonting tycker om, som man känner att det här kan jag, och gör en twist på det. Släng någon liten twist, ta det från en annan vinkel som andra inte har täckt tidigare, och se till att göra det underhållande. För det är också prio Men på en visst. konferens som talare är, det är 70% underhållning och 30% utbildning. Ja, men visst. Är man dit med inställningen att det är 80% utbildning och 20% underhållning, ja, men då kommer det bli en knastorr presentation Ja. som inte kommer bli lyckad. Ja, men visst. Jag tror jag hittade dev-samtalet i år med min mest lockande titel i alla fall. Ja. Det Jonathan Mills ska hålla ett tal som heter A Guide to JavaScript's Scary Jonathan är dessutom helt underbar som person. Side. Så jag kan klart rekommendera hans session. Det där kommer kunna vara extremt underhållande. Ja, jag tror att det kan bli bra grejer. Jag har glömt att han skulle komma upp, men det är sant att han skulle komma. Kommer inte Jeffrey Strauss då också? Det låter bekant. Nu ska vi se här. Vad är det för ordning på den här sidan då? Där ser jag dig i alla fall. Det känns bra. Jag är i alla fall inbjuden. Ja, du har ju en tid och plats och allting. Det är bra. Jeff Strauss kommer. Ja, Jeff och John brukar nämligen resa runt tillsammans med Jeff och Johns Adventure. Oh, bra. De gör sina konferenser oftast tillsammans. Ja. Jag gissar, ska Jeff prata om open source, eller? Jaha, titeln är What you need to know about open source. Trust me, I'm a lawyer. Den kan jag rekommendera på alla sätt och vis. Det är en extremt intressant grej. Jag tyckte det var det. Jag går på ganska få sessioner om jag ska vara ärlig, men jag gick på den där vid ett tillfälle, och det är intressant att höra Jeff, som då verkligen är advokat och har kommit från advokatsvängen in i utvecklarsvängen, Det är när han häftigt. diskuterar license agreements och liknande på open source.
Vad betyder de olika license agreementen? Vad innebär det för din kod om du tar en dependency på kod med den här license agreementen? Vad får vi faktiskt lov att göra och vad får vi inte lov att göra? Med lite humor inblandat. Så att den kan jag rekommendera, för Ja, den var lite grann eye-opener att vi är väldigt duktiga på att bara slita in open source-projekt i vår mjukvara utan att egentligen i många fall titta på vad det är för licens. Det är lite grann så här, men finns det på NuGet eller på GitHub så är det väl bara att köra, och ja, just det. riktigt så är det ju faktiskt inte. Nej, nej men exakt. Nej, det där. Sånt där är också väldigt intressant. Vad man borde välja, och vad man borde välja för licenser också när man själv släpper kod. Det är också värt att tänka på några gånger. Så att, jag har inte ens refererat. Jag lägger ofta min kod på, eller nu av och till slänger ut lite kod på GitHub för konferens eller för bloggposter och liknande saker, och jag var inte medveten, vilket Jeff sa, det borde jag kanske ha tänkt på, men om det inte finns en licens överhuvudtaget så är det no-no att röra koden överhuvudtaget. Ja, så även det. Om den är publikt tillgänglig på GitHub så finns det inte en MIT-licens eller någonting som uttryckligen säger att du får lov att använda koden, så är det inte bara att klona repot och börja använda den, även om det är synlig öppen källkod. Och det gäller, jag har ju älskat att lägga ut kod på min blogg tidigare, bara zip-fil. Men i och med att den inte har en license agreement i zip-filen så är i princip den koden heller inte tillåten att använda av någon. Så ja, det är vettigt att känna till båda sidorna av liksom vad det innebär. Så det kan jag klart rekommendera att Jeffs session om. Ja, grymt. Jag har fått mer på min lista bara. Det är hur bra som helst. Jag ska ju bara gå och vara deltagare och lyssna på folk. Kanske göra några poddintervjuer, vi får se också. Men, ja, men vad skönt. Ja. Jag önskar också bara kunna få gå och vara deltagare någon gång. Det blir liksom aldrig riktigt av. Nej, det är också så här svårt. För att det känns som man har ju någon slags bonus av att vara talare, kan jag tycka. Man får en annan ingång på konferensen på något sätt. Ja, men det innebär ju tyvärr också att jag inte går på så många dragningar. Utan man brukar upptaga med sina egna saker. Och man sitter och pratar. För i och med att man då har tillgång till talarna separat, one-on-one istället, så blir det ofta att man sitter och pratar och det är folk, kompisar precis som man känner runt omkring. Och sen blir det ju att jag åker inte på konferenser, eftersom jag spenderar så mycket av min tid på konferenser som talare, så är det ganska kostan för företag. Så att just när jag, just det. Det är svårt att komma och säga sen att jag dessutom vill åka som deltagare på en konferens, eftersom jag har ju precis varit på 6 andra konferenser som talar. Ja, det är väldigt sant. Ja, jag tror jag har varit på 2 konferenser i hela mitt liv som deltagare. Men jag har nog jag har liksom 15 konferenser om året eller någonting som talare. Ja, det är klart. Då behöver man kanske den andra sidan ibland också. Som ja, det hade varit kul, måste jag känna. Men ja, det, hur känns det egentligen? Ja, men sen blir man också, problemet är också att det blir väldigt kinky. Man sätter sig i publiken och så blir det väldigt mycket att man fokuserar på ja, det är klart. Vad de säger, hur de gör, vilka exempel de har, hur slide deck ser ut. Innehållet blir lite så här second hand-bryl. Ja, presentationen blir liksom intressantare. Ja, precis. Du tittar på hantverket istället. Ja. Japp. Det blir det så ibland. Mm. Men ja, jag sitter och tittar på listan nu bara för skojs skull. Mm. Det är en bra uppsättning med folk. Ja, men visst. Det ska bli superkul. Jag tror jag ska gå på en del av konferensen. Jag tror nog jag känner 50% av talarna ändå. det är okej. 50% som jag inte känner, vilket är kul. Så det kan ju också vara lite nya prylar som man inte har sett tidigare. Ja, visst. Var det något mer som dök upp i listan som extra intressant sådär? Ja, inte så här. Jag tittar istället vilka svenska talare som är där att prata, för det är en svensk konferens, så det är lite intressant. Det var inte jättemånga svenska talare. Cecilia Virén är där, som blir hon är min kollega från och med torsdag. Anders Abel är där, brukar vara bra om man är intresserad av identity och access management. Vad är det mer för det? Alan Smith är där och pratar lite AI-prylar. Jag vet inte vilka det är. Inga, så här, jag kan alltid rekommendera uppenbart Dylan Beatty. Har man ingenting bättre för sig, eller rättare sagt, ni har ingenting bättre för er. Just det. Dylan Beatty alla dagar i veckan. Hans presentationer är alltid helt briljanta. Jag ska se vad pratar han om den här gången. Han har Culture, Code and Karaoke. Oh. Analog Leadership in a Digital Age. Det låter ju redan bra.
Ja, han spelar nog på kvällen också, gissar jag. Han Ah. skriver ju musik med, han gör covers där han byter ut texten till techprylar. Ja, oj, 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 jag är såld. Ja, några av dem finns på YouTube faktiskt. Och så ser han hans musikvideos och hela grejen. Wow. Det är seriöst, Ja. han är duktig. Oh, det här ska jag länka. ska se vad vi mer för några, ja, Jeffrey, Johan Lindfors brukar alltid vara intressant att lyssna på också. John Galloway brukar ha bra innehåll också, men jag vet inte, det är inga så här. Och fler för några. Det var någon jag såg som var lite intressant. Ja. Miguel Castro är alltid intressant, man har ingen aning om vad han säger på scen. Han är ganska rak i sin konversation väldigt ofta. Ja. Intressant annan man. Ja. Oren Novotny. Extremt överintelligent kille som är duktig på .NET-core-sidan också. Så ja, nej, men det finns mycket att välja på. Ja, det är härligt. Ja, det ska bli väldigt kul. Det är ju ganska snart, slog det mig. Måste Jättekonstigt. också slå ett slag för Rob Ashton Ja, just som ska det. prata Erlang för .NET-developers. Jag trodde han hade slutat prata för han är barista. Ja. Och har nu de senaste konferenserna jag har sett honom har han åkt runt och gjort kaffe. Ja, men det gjorde han ju förra gången jag var på DevSam. Ja, Ihop han med en gör det annan på barista. NDC och grejer också. Så att Ja. jag trodde inte han pratat längre. För att de senaste 2 åren tror jag på NDC så har han valt att bara köra barista-grejen och inte tala grejen Ja. förut. Ja, det är Och coolt. så driver han driver ett kafé på, eller drev i alla fall ett kafé på Tinder. Oväntat. Ja, det är lite sådana roliga människor man träffar ibland i Ja, vår bransch. precis. Ja, han gjorde sjukt gott kaffe också, hör jag för mig, så att det är inga Han är problem. lite besatt av det där. Jag har Ja, varit med lite honom så. Jag på. tror att han hade en liten presentation om att göra kaffe och alla spektrometrar och sånt han använde. Det var noga. Det är lite grann problemet när utvecklare ger sig in i någonting. Eller hur? Eller Tycker hur? det ska. Och vi tenderar, och det finns ju en släng, jag tror att det finns en väldigt stor andel av utvecklarna i världen som har någon form av autism på autismspektrat och åt Aspergers-hållet och liksom fokuserar väldigt hårt på saker och ting och liksom kan nörda ner sig allting och stänga ut resten av världen och vara väldigt överfokuserad. Vilket man ser när man börjar prata om folks hobbies, för det är liksom allt annat försvinner och så är det jag och min hobby liksom. Ja, Jag tror att precis. Rob Engston med sin kaffegrej. Ja, vänta. Cykla, ja, visst. Men varifrån kommer aluminiumet egentligen? Lite grann, eller precis. Jag köper cykel bara, ja, men vid det här laget så har jag bytt allting på min cykel. Ramen är fortfarande samma och sadeln. Men sen har jag i princip bytt ut allt annat på Ja. den och lärt mig varenda liten grej och lärt mig hur man kan tweaka varenda liten pryl på den. Innan det var det radios och helikoptrar. Så att Oh. det är inte bara Rob, jag är i den svängen själv. Jag Ja, går men lite väl precis. långt för att hitta någonting. Nej, jag känner lockelsen till den också. Jag har nog mina sidor också. Så. Ja, det är fint. Det är vanligt. Ja, det känns som vi börjar använda upp vår tid lite grann. Men det var ju extremt trevligt att prata igen. Ja, det var jättekul. Vi kan ses in person på DevSam Ja, då. men exakt. Och om någon som lyssnar ska dit så får ni ju komma och säga hej också. Vi går säkert att hitta på något sätt. Jag är ju ganska lätt att hitta. Stor skallig kille med blommig skjorta eller skrikig skjorta. Det brukar vara ganska lätt att hitta mig. Ja, det är bra. Det är bra. Jag får tänka ut något som gör mig lätt att känna igen också. Jag får ha en jättestor mikrofon på huvudet eller någonting. Sånt naturligt. Du får ha kläder för podden. Ja, precis. Ja, vi borde skaffa lite nya sådana. Vi hade 2 generationer. En hade vi bara trycket på baksidan av tröjan, vilket var lite dumt. Det var väldigt stilrent, men då syntes det ju inte framifrån vad det hade med att göra. Och den andra uppsättningen tror jag var lite för dålig kvalitet, så de tvättades sönder ganska snabbt. Så Ja, det är lite. det finns utrymme för förbättring. Det gör det alltid. Ja, men tack så jättemycket för att du vill vara med igen. Tack själv, Och det var vi ses om några veckor, helt det enkelt. gör vi. Japp, ha det fint! Absolut, detsamma. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made.
No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.